Nesta, start with other. TUX, other med et, elika med, shugi, x, subtraer med, 3. TU är minsta, så flyttar vi den genom att subtrahera. Så den här blir 0. Och sen negativ 3 vill vi inte ha den tillsammans med x, så vi adderar 3 båda led. Så har vi TUX är lika med 4. Dividerar vi båda led med 10, så har vi x är lika med 4 tiondelar, eller 0,4 om ni vill. Men jag skulle inte skriva 0,4 där, jag skulle skriva, om jag förkortar den här med 2, så får jag 2 femtedelar. Det är bra att skriva också svaret i blockform. Man behöver inte skriva den i decimalform. Okay. B. Så har vi 15x. Subtraherar med 5 är lika med 5x. Och där är 35. 5x är det minst. Så subtraherar vi båda led med 5x. Så. Och sen negativ 5 vill vi inte ha. Så där är vi båda led med 5. Så den här är 0. Den där är 0. Så har vi bara 10x är lika med 40. Dividerar med 10. Båda led. Så x är lika med. Den här är 1. Så x är lika med 4. Så.